5 minuter till start. Ett, två, kör! Invändigt ett Vrålåke, galopp för två Lyckas Odin, galopp fyra Axon Faxen. Då galopperar även fem Lysjö Isa. Här kommer sex Alma Safir. Däremellan även tre Önnes Heimer. Galopp då för ett Vrålåke. Och galopperar även tre Önnes Heimer. Samtidigt som sex Almas Safir är... Diskvalificerad nummer två, Lykas Odin, Ronny Israelsson. Sex Almas Safir, ny ledare, 12 Lilsves Märta uppe som andra. 20-talet meter ner till tredje som är 11 Elsa CG. 500 meter med 6 Almas Safir, främst 36,5. Skuggar gör 12 Lilsves Märta. Fortsatt en bra bit ner till tredje som är 7. Som tredje som är... Diskvalificerad nummer 8, Vild Vilja, Marcus Lilius. 11 Elsa Segi finns som tredje. Ytterligare 20-talet meter ner till invändningen 9 BG Ramona M. De har ett Vrålåke på utsidan, sedan fem Lysjö Isa, därefter 10 Omer Tuva, 4 Axon Faxen. Återigen galopp för... Diskvalificerad nummer 3, Önnes Heimer, Oskar Kjellinblom. Ny galopp hade vi för 4 Axon Faxen. Täten har travat 1000 meter där 6 Alma Safir anför tillsammans med Nathalie Blom. Kilometertiden 35,5. Fortsatt där bakom 12 Lilsves Märta. 11 Elsa CG 3. Med som 4 på innen 5 Lysjö Isa. 1 Vrålåke, 7 Brolotta finns där i andra spår. 10 Omer Tuva med där på innen. Galopp hade vi även för 9 BG Ramona M. Många galopper, felfri och i ledningen 6 Alma Safir. Mindre än 700 meter till mål i ryggen, 12 Lilsves Märta. Då är det 7 Brolotta på gång via tredje. Tar satsen bit ut i banan med bra fart just nu, 7 Brolotta. Ledande 6 Alma Safir, nu med 7 Brolotta på utsidan, tredje 12 Lilsves Märta. Ny galopp, ett Vrålåke uppe som fjärde, 10 Omer Tuva.
Där framme så har 7 Brolotta ett litet övertag på invändig 6 Alma Safir. Med en bit ner till duon 12 Lilsvesmärta, 10 Omer Tua. Nu är vi vid upploppets början. Det är grepp för 7 Brolotta. 7 Brolotta. Någon längd till övriga där 6 Alma Safir finns på innen där bakom 12 Lilsvesmärta. 7 Brolotta, invändigt 6 Alma Safir som kommer tillbaka sista biten in mot mål. Det är galopp för Brolotta Alma Safir. Diskvalificerad nummer 9, BG Ramona M.